Just det här. Hej. Jag ställer det på min hamster så vi går in i det vardagsrum. Ni kan se att det är ett hus där. Jag har en hus där. Jag springer bort. Jag ska ta upp min vardag. Och så kvar att det är lite vill. Och så är det så ofta. Så kommer man. Här är han. Här är han. Ja. Lite hit. Det är lite söt. Ja. Men vi är väldigt snabb hamster. Så i ansiktet. Jättegullig. Inte hej. Ja, hon är jättegullig. Det är en dvärghamster. Han är en rysk dvärghamster. Så, ja. Här ska vi. Inte krypa hit. Hallå. Nej, man ser honom inte. Att mina fötter. Eller, jag blir snarare gå dit. Där är han. Ja, han är jättejobbig. Eller hopp. Pappa gick in i... Stopp, låg i hemma. Ja. Här är hans hage. Vi kan inte ha det där huset på den här sidan. Vi kan ta dem. Honom. Och så där. Så. Här. Det. Så. Vi kan in. Jag ser honom. Lilla. Hej! Jag heter Lillen och jag är 19 år. Nej. Jag har honom till hagen. Bort. Jag slår in lite dubbelklappar där. Ja, han är inga år än och han kan bli 3 år. Så han har han är ganska många år för så han är typ 10 månader kanske. Och så 9 månader, jag vet inte. Han är inga år, så han är 3 år till att leva. Och därför så honom, men ja, det syns. Ja.
så det är ganska många år kvar. Så, och han heter Lillen. Kanske, ja, jag kan visa vad han gillar att äta på och så. Det är himla sjukt. Ja, han gillar leksaker. Gillar han där. Det är en sån här. Oj. Klocka sen. Gör så. Nu är det. Lilla. Den gillar han. Och sen äta så gillar han väldigt mycket den här. Så nu vill han äta upp den främst igen. Och sen kom här. Och sen gullig. Ja. Det låter. Ja. Och sen så någon jag vet inte vad den där andra är. Jag har en annan grej. Vart är den? Och sådana frön gillar han. De ligger lite överallt. Det är små frön. Den tog han. Nej, nu är den ätit upp den. Ska vi gå och hämta lite? Vi tänkte gå och hämta lite åt honom. Vi har en där grej. Jag gjorde det förut. Jag hade ingenting att göra. Jag var ganska trött var jag. Men bara gjort så här på skriven. Det går upp. Så gör vi med det. Aha, pappa håller på här. Här ser jag den där står för där är hans puro. Ja, jag kan visa också. Han har en glass. Han gillar. Och den där. Sen har han sitt bad där med sand. Ja. Och sen det händer här godiset då. Och det är ju såna här, det här är hans mat. Så vi har en låda här till honom. Med grejer. Eller det är inte så lite, jag vill ha lite. Här har vi där är så här godis, så vi kan gå ner med det. Och så ska vi se vad han säger. Han tycker det är jättegott. Han älskar liksom det. Det är nästan vetspel. De här fröna. De gillar han jättemycket. Det är nästan jättefröna. Jag vet inte vart jag ska ställa på den här tomten. Jag ska ta den här. Vi har äkta. Nej, inte. Nej. Ja. Och nu har jag redan ätit upp det så här. Eller så lägger jag det i kinderna. Kan vi ta en blomma? Jag vet inte vad jag köper. Det är här.
liksom den blomma som man gillar. Ja, den var god. Oj! Han hade inte ätit den här. Han gillar den väldigt mycket. Oj, inte blommorna så mycket då. Jag kan lägga i den för att se om han gillar. Kom. Jag ska bara få den här. Ska vi se om han gillar. Jag vet inte. Ser där en grön grej. Ja. En grön rundring. Nej, den gillar han inte. Vi tar de här som gillade orange grejer. De gillar han. Det var gott. Ska vi ta en rund beige. Jag har inte testat. Oj, alla de här. Jo, det. Nej, en gul grej, det är det sista. Hallå. Nej, han gillar nog. Eller det är en sån här kvinna typ. Nej, den gillar han inte heller. Då gillar han grön och svart. Den är god. Nej, den gillar du också. Ja, men hoppas ni gillar den här videon. Ses i nästa. Oj,